38, 58, 29, 51, 30. Tabellen visar antal män och kvinnor inom två yrken i Sverige år 2008. Beräkna sannolikheten att en slumpvis utvald undersköterska är en kvinna. Så titta. Oj, vad många. Undersköterska är en kvinna, så har vi A där. Så. Ja, kvinna ser vi. Undersköterska. Ja. Kvinna. Så. Så har vi. Kvinna är, eller kvinnor. 155 200. Dividerat med. Om vi adderar totalt på den så har vi 155 200. Adderat med 11 600. Så det var 166 800. 800. Så har vi här 166 800. Så om vi dividerar 155 200 dividerat med 166 800, så får vi 0,93. Cirka i alla fall 0,93. Eller 93%. B då. Ta en annan penna så att ni är två olika. Försäljare är en man. Så försäljare är en man. Om vi adderar alltihop den här också. Så 0072. Så 102 700. Men jag ska göra med min räknare också. 63 500. Adderat med 39 200. 102 700. Så försäljare. Man. Så står jag där. Skriver jag där. Så har vi 39 200 dividerat med 102 700. Så 39 200 dividerat med 102 700. Så har vi 0,38. Ja. 1,6 skriver jag också där. 1,7 till och med. Här. Så det är ungefär 38,2%.